Jag vill ha en skola där alla barn och ungdomar kan nå utveckling och nå sin fulla potential. Vissa är mer praktiskt begåvade, andra är mer teoretiskt begåvade. Därför behöver vi en bra yrkesutbildning i Stockholm. Vi behöver profilklasser inom teoretiska ämnen och vi behöver en bra och väl utbyggd lärlingsutbildning. Vissa vill plugga vidare till högskolan efter gymnasiestudierna, andra vill gå direkt ut i arbetslivet. Båda de sakerna ska vara möjliga och det är eleverna som ska välja, inte politikerna. Jag heter Erik Slottner, kandiderar till kommunfullmäktige för Kristdemokraterna, står på plats nummer 2. Kryssa mig!